Ja, här har jag Mikael Palmqvist, ombud från Västerås. Hur känns det, Mikael? Det känns jätteroligt att få vara med här. Det är ju en historisk stämma det här, så att på alla sätt och vis. Vad har varit den största höjdpunkten hittills? Ja, det är ju allt jobb i kommittéerna med kultur och samtidigt veta att vi är inne i en förnyelseprocess som bara går framåt. Det går bara framåt. Har du varit aktiv i någon kommitté, Mikael? Ja, vi har jobbat dygnet runt är väl att ta i, men snudd på med kulturfrågor. Och man känner sig inte trött, för det är så stimulerande. Så vi har lyft kulturfrågorna bland annat väldigt mycket. Fick det stämmans gehör då? Ja, det tycker jag. Vi har ju jobbat mellan stämmorna här väldigt mycket i en kulturnätverksgrupp. Och det känns väldigt meningsfullt, för vi har träffats regelbundet. Så att här på stämman så har vi ju haft mycket framtidsfrågor. Och det är väldigt, väldigt stimulerande. För det är ett förnyelseprogram nu samtidigt som vi har en ny partiledning. Och det känns som vi jobbar tillsammans allihopa. Allihopa från lokal till riks. Och det är ju det som är meningen. Och sen ska vi ju ta vid nu och jobba med ett idépolitiskt program. Och där kommer ju alla medlemmar att vara inblandade. Och även allmänheten, hoppas vi. Men du, jobbar ni bara? Gör ni inget kul? Jo då, det är kul. Bara det att ta sig dit vi bor är väldigt roligt. Vi får ju en sightseeing promenadvägen varje gång. Det är som att gå i en Alpby i Österrike. Det är jättetrevligt här uppe i Åre. Så vi hoppas att vi hinner få lite mer utflykter här nu. Men är det några fester eller så? Ja, det är det. Det finns många erbjudanden hela tiden. Men som stämmeombud så har man ju också det här ansvaret. Man vill gärna vara hela tiden i förhandlingslokalen, som man inte missar några omröstningar framför allt, för man har ju ett ansvar gentemot sina medlemmar. Men samtidigt så dygnet har 24 timmar, så att efter 23 börjar vi sikta in oss på fester. Ikväll är vi bjudna till centerstudenterna har en fest ikväll. Får vi se om vi kan dyka upp där, och imorgon så är det partibanketten. Bra, men du, då är det bäst att du går in och gör din plikt som ombud. Tack ska du ha. Tack så jättemycket. Tack, hej.